Ja, men då står jag ju här vid vallarna och jag ska ju träffa Jojje. Frågan är bara var Jojje är någonstans. Han skulle ju vara här nu. Ah, där är han ju. Va? Hej! Nej, men hej! Kul att se dig. Ja, så trevligt. Ja. Hur är läget då? Ja, det är helt underbart, helt underbart. Jag ska bara ta på. Ja, det är så att jag har ett brottningsfäll, va? Jag har ett litet brottningsfäll, men när jag får på glasögonen så pratar jag precis som vanligt. Vad härligt, då är vi igång. Jag tänkte att du skulle kanske kunna ta med mig på en liten guidad tur här på området nu när vi är off season. Vad säger du om det? Absolut, absolut. Vi kan ju börja här. Här hämtar man ju sina biljetter, va? Trevligt. Ja. Sedan när man har fått sina biljetter, då ska man ju ta sig den här underbara, nu på, är du med? Ja, kom här. På sommaren sen så kommer det här ju vara kulörta lykter. Här kommer det vara en massa skyltar med de 17 senaste föreställningarna som har varit på vallarna. Man gör en 17 års resa genom vallarnas historia samtidigt som man går här. Ja, så att här till exempel så är det då Hemlighuset där jag var, ja, det är då 17-18 år sedan. Och där framme, titta, Vallarnas friluftsteater. Vad kommer vi till nu då? Nu kommer vi till själva insläppet där man visar sin biljett. Och då står här trevliga ungdomar här och tar emot. Och sen så öppnar sig hela vallarna här. Och nu ser det lite ösligt ut. Det är lite som en folkpark på vintern. På sommaren sen, samma sak här, kulörta lykter, mycket folk, alla bordarna är öppna, det myllrar, det är ett förväntansfullt sål. Alla väntar på vad som ska hända där nere. Scenen! Scenen! Den fantastiska scenen som jag tror, jag vet, är att det är Sveriges vackraste friluftsteater. Jag har inte sett så många, men de jag har sett är fulare. Ja, här kan man handla. Vad kan man handla? Man kan handla korv, chips, dricka, choklad. Allt man behöver för en perfekt friluftsteaterupplevelse. Låter ju utmärkt. Ja, i det lilla huset där sitter en av de viktigaste personerna för hela föreställningen. Det är nämligen Stellan Bengtsson, våran ljudtekniker. Utan honom så hade det varit fruktansvärt tråkigt. För då hade ni inte hört någonting. Och sen kan man ju tänka sig så här, nej men stackare, ska publiken sitta här på de här grustäckta terrasserna, bara hård? Nej, det ska de ju naturligtvis inte, utan här kommer att dukas upp en 1600 drygt stolar. Och bakom där har vi ätran som flyter sakta, den är full av lax. Då kan man fiska också medan man är här. Jajamensan, vi sitter ju ofta, vi får ju liksom ingen lunch mellan föreställningarna, utan det får vi fiska upp själva. Och det blir ju lax i alla former. Och vad hittar vi här då? Ja, det är ju så att detta är från förra året då. Någon som satt här sista föreställningen var ju så proppmätt och så skrattade så mycket så det gick ju inte att äta. Så att när de gick härifrån så lämnade de kexen. Så är man först på plats så kan man få lite Mariekex. Vad heter denna? Det är alltså rad 25 plats här någonstans. Om man tar det på biljett så får man en kex. Ett plus på vallarna. Ja. Nu sitter vi på den beryktade scenen här då. Ja. Här har du stått många gånger. Ja, 17 säsonger har jag stått här och då har jag haft... Då tittar jag åt detta hållet då, va? Ja, och då sitter det en massa folk där. Och det kan jag säga, jag har ju kollegor som har jobbat med oss ifrån Dramaten och överallt. Och de säger att detta är en fantastisk upplevelse att stå inför så mycket glada människor. Det är världens bästa sommarjobb brukar jag säga. Så det trivs jag med. Det förstår jag, för du har ju varit med i alla uppsättningar här på vallarna. Är det det som gör att du kommer tillbaka? Ja, absolut. Alltså det är unikt. Man får nypa sig i armen. Och man är ju lite bortskämd kan man ju säga. Att här har vi en stor, härlig och framförallt glad och vänlig publik. Som har kommit hit för att ha jätteroligt ett par timmar. Och få dela det med dem, det tycker jag är fantastiskt. Ja, och sen tänkte jag på, eftersom du har varit med så många gånger, då måste du ju ha något sådär roligt minne eller något pinsamt som du kan dela med dig av. Jag kommer ihåg en speciell, då spelade jag Dag Otto, jag tror det var tvåan eller något sånt. Och då gick det ut på att, jag får resa lite grann. Ja. Jag gick ut på att där borta, du ser ätran där, så skulle Dag Otto kasta en sten
i vattnet. Ja. Och sen kommer han springa och säga att Nils-Erik har drunknat. Nils-Erik har drunknat! Skulle han skrika. Ja. Och det var inga problem med det. Men det var ju det att det var fullt av änder med små gulliga andungar. Eller vad de heter, sådana små. Så. Och jag hade ju bunkrat upp med stenar där. Så att, rätt så bjässiga stenar. Så att, och så försökte jag inte sikta på dem. För det är en stor del av publiken ser precis de här små änderna också. Så en gång så hade jag hittat ett bra ställe, där kan jag kasta det. Och då kom alla änderna mot den, precis när jag hade kastat. Nej, tänkte jag, nu kommer jag till att utplåna en hel andfamilj. Men de flyttade sig, som tur var så klarade de sig. För jag tror att till och med, alltså, inte ens Dag Otto hade kommit undan med det. Massmord på änder på vallarna, det tror jag inte. Ja. Annars händer ju saker hela tiden, här kommer ju upp änder. Och ska vara med. Knack. Och ja, då får man ju försöka, man kan ju inte låtsas som att det inte finns. Det är inte som flugor eller något sånt, utan de är ju rätt så. Så då får man ju säga, men titta, här kommer ju Paul Anka eller Andy Williams eller något sånt där. Och då tycker du publiken är roligt att vi fick med några fåglar också i föreställningen. Har du något kul att berätta om själva scenen här och vad som händer bakom kulisserna? Ja, alltså för det första så ser vi ju inte så mycket på grund som du säger, här i kulisser. Så de använder ju alltihopa här. Så vi kommer inte att se någonting av det här. Så nu är ni egentligen bakom kulisserna där hemma så att ni är medvetna om det? Så här ser det ut bakom kulisserna, fast det är mer grejer då som man ska lyfta in och ut. Och sen naturligtvis så har vi då, det är herrarnas loft där, det röda där. Innanför där sitter vi. Och det är damernas. Och om Stefan blir dålig i magen så blir det loft till alla. Utom Stefan. Jag tycker vi ska gå bakom och titta, för där är fantastiskt också. Ska vi... Vi tar ett snäpp bakom. Ja, kom, följ med. Spänningen är olidlig. Vad är det egentligen vi kommer få se? Ja, det får ni vänta med att se i nästa avsnitt. Och då kommer jag och Jojje att prata om spöken och Stones-konserter. Ja, det vill ni ju såklart inte missa. Men så länge så ses vi på showtick.se. Ha det!